Jag älskar Jaffa-chokladen. Jag gillar inte den, jag älskar den. Ser det ibland, men vågar inte säga hej. Vart ser du mig? What the fridge? Ni får inte tänka på det här som något sexuellt. Nej, jag bara står här och flashar mina. Men vet du, jag har faktiskt tänkt på det. Konstigt ändå att bröst är något sexuellt. Alltså det enda kvinnors bröst är till för egentligen är ju att amma. Ja, men då kan man ju hårdra den så här då. Jättekonstigt att du ens kan få en orgasm, för fiffelutten är bara till för att trycka ut ett barn. Och hönan värper ju ändå, även om hon inte har haft sex. Samma som oss. Hur, hönor har väl inte sex? Jo, det har de, det är så. De har sex jätteofta. Va? Hur ser det ut? Alltså tuppar är... på varandra, eller va? Hanen tar tag i nacken på hönan, klättrar upp på hennes rygg och riktigt bara humpar henne jättesnabbt. Det går skitsnabbt. Och sen går han bara vidare till nästa höna. Och hon bara stiger upp och skakar. Vilken playboy. Ja, de är äckliga på det sättet. Ja, va, här är det soligt som bara den. Det är så här varmt, man dör typ. Det är för varmt alltså. Men alltid när det var leverbiff hade de alltid levergryta också. För det var inte alla som gillar leverbiff, och det var inte alla som gillar levergryta. Eller var det för att jag hade specialkost? Jag kan kolla vad vi ska få för mat i veckan. Tänk vad man glömmer. Min röst försvann. Fiskbullar. Men vad hände med rösten? Okej, på måndag nej. På måndag får vi broccoli, biffar och bulgur och serveras med en frisk äppelkoleslaw. Onsdag... med grillgurka. Vad är grillgurka? Nej, nej. Onsdag leklustans currygryta med mixade grönsaker och linser. Torsdag schysst tacobuffé med trevliga tillbehör. Nej, hur de skriver. Fredag fiskgratäng med pepparrot serveras med kokpotatis och örtstekta haricot vetch. Morots och linsoppa. Varför steker de alla grönsaker? Men vi har faktiskt fett mycket grönsaker, helt ärligt. Oh, my head hurt. Varför viskar du? Men det skulle lägga av. Det var flytta och se glad ut. Ja, exakt. Det är ju liksom vad som man får göra. Se glad ut, det kan inte jag. Jag ska få tejp så här. Utan då tror jag är riktigt glad. Känns deppigt att flytta, ärligt talat. Ska du byta namn? Ska det bli spännande att se vad det blir då då? Men bro, vad? Ja, men det kanske blir något ännu bättre. Who knows? Va? Amerikansk fotboll. Åh, vad intressant. Kan inte hålla med. Nej, inte jag heller. Den enda sporten jag någonsin tycker är kul att kolla på, det är konståkning. Ja, när de har såna uppvisningar kan det vara kul, det tycker jag. Men det var så mycket drama kring konståkning, så jag njuter inte av det. Jag älskar konståkning. Ja, jag gillar simning. Det är så här tråkigt att kolla på. De bara simmar. Det är nice. Det är liksom trav fast för människor. Men jag vill inte längre. Och sen känner jag liksom så här att... Jaha, vidareutveckla. Jag tycker att... Oj. Nej, men det är helt okej, för vi bara wiii! Och sen var vi bara wow! Och vi satt och sa så hela tiden innan livestreamen. Och vi bara okej, då skriver vi det som titel. Ja, jag och Elin, vi skulle dela täcke första natten när hon sa det. Ja, det gick nog inte bra. För att hon far och flyger så mycket på natten att... Och så, nej. Ja, var hon som en klättermus typ. Ja, hon typ var, jag vaknade med att hon typ låg på mig också. Jag bara, men snälla. Alltså. Men det är bra att veta. Det känns ju som hon hade något fel. Hon har ju följt reglerna. Man ser ingen fiffelutta, man ser inga nipples. Så det är ju smart. Nej, jag tycker, vadå? Hon får väl lägga upp vad hon vill. Det är modigt. Rose och Issy är det, punkt slut. Tack, någon håller med mig i alla fall. Ja. Det är det jag menar, att just för att vi är kvinnor så ska man sexualiseras. Det är det jag menar. Korpskör, du var umgås med lik. Det här blir värre och värre. Jag vet inte vad Elin sa när vi gick förbi kyrkogården. Nej. Okej, kan jag säga det? Hur ska jag veta? Du måste ju avgöra själv. Alltså jag hade tyckt att det var kul om någon sa det, men vissa kanske är skitkänsliga. Alltså det är inget taskigt så, det är bara så här
chef. Är det om någon annan? Nej. Nej, då kanske de var. När vi gick förbi kyrkogården så råkade hon skrika. Hon bara, damn, that's a finance corpse. Okej. Ja. Såg hon något då? Nej. Nähä. Det är inte som att vi såg ett lik. För att jag känner, alltså jag är bara så fett obekväm. Man ska speciellt när det är typ så här, men typ vi ser att det är typ så här fotboll eller någonting. Speciellt sånt, för att jag vet ju, jag har inte gått på någon idrottslektion i den här skolan, men i min förra skola och i typ alla andra skolor som jag har gått i, så är det så här att alla blir typ assura så fort man inte typ så här gör någonting bra. De, alltså om man typ, ja, alla bara skriker och blir så här assura, så man bara okej, okay, chilla med livet. Svart is your color. Yes it is. Corpse girl. Nej, corpse. Jag menar korp. Jag tänkte på något helt annat. Raven, Brunello. Hi queen. I så slutet, men vadå, jag har ju svarat på det typ 30 gånger nu. Nice. Jag har inte ätit ägg idag. Det ska jag inte göra heller, jag har inte planerat det. Jag tänker på skräck när jag äter den här chokladen. Va? Hur? För att jag tänker liksom så här, popcorn. Den har en liten så här, den här, just den här popcornsmaken blandat med choklad. Det får man liksom tänka på Tivoli på en så övergiven, en övergiven cirkus där man Vet du, jag såg det en gång. Men det var det som var bra. Vad fint hår ni har idag. Inte att ni har dåliga frisyrer andra gången, men ett extra fint. Tack. Hönsmens. Ja, men det är ju det. Åh, vad bra tänk. Hönsmens. Isabel. Vadå? Jaha, använder telefonen som spegel. Det kan inte jag. Kanske för att min är cracked också. Du ser två av mig. Cracked. Jag såg ett par som gjorde slut idag. Ja, berätta om det. Vänta. Eller jag vet om de var alltså kärlekspar, men jag antar det, eftersom att de sättet de bråkade på var liksom kärleksaktigt så att säga. I get it. Ja, de satt så här och typ skrek på varandra, eller tjejen, de var lite fulla tror jag, man såg det liksom, det var någonting så. Och hon satt typ så här, satt och skrek på honom och bara, jag hoppas, du sa att du ville lösa det här, du sa att du ville lösa det här, bla bla bla. Han satt där bara, han var helt tyst, vet, han sa ingenting. Hon bara, du ville lösa det, du ville. Och sen, ja, så ingenstans så bara ställer hon sig upp, alltså spottar, världens spott i hans ansikte. Varför viskar du nästan, springer därifrån? De har ingen. Nej men hon bara spottar han i ansiktet liksom så här. Och sen sprang därifrån. Jag bara, wow. Och han var satt där. Han sket i typ. Då fattar jag hon spottade. Jag ska fixa panpizza. Jag åt det igår. Typ två stycken. Så att. Ja men jag är väldigt speciell om man säger så. De. Ja. Hur går det för Issy, den alldrickande kärleksdoktorn och stensamlaren? Det går bra. Ja just det, jag är kärleksdoktorn. Ge mera kärleksproblem. Jag löser allt. Alltså, believe me. Jag löser det. Alltså, Alltså jag vill inte ha tentan här. Det är fett jobbigt. Tja, snygging. Ja men nu är alla hjärtans dag, eller hur? Det var så gulligt. För när vi gick på ICA så såg vi en ganska ung kille komma ut med värsta så här blomstergrejer. Ja, för sen köpte sin flickvän. Det var så gulligt. Det var så satt, så det är inte sant. Ja, kanske du såhär 12. Ja, typ. Jättekul. Så hade någon som var mer vuxen satt och väntade i bilen på honom. Ja. Och så satt. Men då är jag så här pessimist. Ja. Då sa jag till Isabel, ja, han får vänta 10 år, då kan man garanterat ångra det här. I don't know what I'm gonna do. I'm gonna send my heart in Cassandra. A box to you. Hey Cassandra. Är morgon, morgon. Det är faktiskt 19:49. Yo, pip. Ja, visst är det kul att Issy är med idag, eller hur? Stort, det går att vela mellan två pappa. Men visst velar man, för liksom det dyrare, det ser fint ut. Mm. Men det känns inte så skönt. För det är liksom det som mjukt så fingrarna går igenom och upp i kärten. Alltså va?
Jag går på toa väldigt våldsamt tydligen. Jag märker det. Nej, kräks inte mitt öra. Det är fullt med vax där ändå. Men usch, vart får jag kräkas då? I toan i sådana fall helst. Så jag slipper torka upp. Det finns ju ingen värre än så i skolan. När ungar inte kräks i toan, de kräks i handfatet. Why? Är det för att bevisa för fröken att de har kräkt? Ja, jag tycker också att jag pressar i grått hår. Det är typ, jag tror jag kommer ha så ganska länge för att jag tycker om det. Jag trodde jag skulle se så här jättekonstigt ut i det, men nej. Mm, jag är 04. Nej, jag är född på 70-talet. Nej, det finns ju typ ingen mataffär här. Vi får ta bussen för att komma till mataffär. Ja, de är hemska på det sättet. Har du sett... Kaniner är ju nästan ännu värre. Har du sett Turtles having sex? Turtles? Ja, oh, sköldpaddor. I haven't, har du? Ja. Alla har sett den ikoniska videon på YouTube. Ja, men jag menar in real life. Nej, inte vad jag vet. Nej. Aldrig, hur fiskar? Ja. Hur har de sex? Finns två varianter. Okej, okay, det är just typ som tandkarpar och sånt där. De har könsorgan på det sättet att hannen simmar upp snett under honan, vinklar sin lilla penis och sticker in den jättesnabbt när han simmar förbi henne. Går det så snabbt? Så kan de göra. Ja, det går skitsnabbt. Men hur kan det gå så snabbt? Eller också är det äggläggare. Äggläggare? Då lägger ju honan äggen och sen kommer hanen och sprutar sin mjölk ovanpå. Du har något turkos. Nu ser vi absolut inte ut som släkt. Du ser så skitsnygg ut, jag bara. Men det är egentligen därför jag har inte fixat håret just nu. Jag har just duschat. Bubro! Bubro. I love it! Ja, du har bara bytt plats. Ja, oh my god. By the way, för typ jättelänge sedan i en live så minns jag att det var någon som sa att jag var lik Britney Spears. Okay. Och för några dagar sedan så fick jag höra det igen att jag var lik Britney Spears. Och jag undrar bara, vart ser ni likheten? Ser jag ut som Britney? Ögonen i sådana fall. Bara för att vi har bruna ögon nu. Vilket otroligt stekigt namn, Bowling Jocke, det hade ju alla alltså. Men du måste ändå testa sig om man gillar morötter. För att man kan... Han kan ibland spotta ut sina morötter. Alla har rätt att uttrycka vad de känner. Men skärp dig. Spotify Music, hello! Oh my god, vad är Spotify in the chat? Kan jag snälla få Spotify Premium Lifetime gratis, snälla? Vilket härligt username. Yo, hej, Pete! What's poppin'? What's poppin'? Hur mår ni? Glada letans dag! Eller hur? Jag som skrev med fikhjärta. Jag tycker det ser så gulligt ut med fingrarna som sprättar. Så det är så. Bananer, obviously. Förutom bananer. Old times. Jag bor under Issys säng. Det tror jag inte att jag är. Jag har gått ut. Det är som säger en kyrk. Fjällror. Kostar sjukt mycket, eller hur? Jag har bott i Stadshamn. Låt som några djur. Jag borde typ fixa håret. Alltså det finns ingenting som är värre när du ska försöka konfrontera någon. Och de bara sitter där och fryser. Du älskar ju Britney. Ja, oh, I love Britney. I like her music, I like her style, I like her story. Ja, det har jag tänkt. Varför tar de inte bort bilderna? Men de tillåter väl nakenbilder, men det ska vara lite klass på dem. Om vi kan tillbaka våra gamla videos, alltså inte då nu, för att vi tog bort dem för att vi ville liksom börja om på nytt. Eller vad man ska säga, så att inte då än, men kanske i framtiden. Ja, fick ni bort den blå fläcken? Ja, det fick vi. Faktiskt. Det var fett lätt, jag fattar varför jag gjorde det innan. Det var jättelätt, det gick bort. Jag tog bara så här en blöt handduk så gick det bort. Alltså, det kom inte ens, det försvann ingen färg heller. Eller jag kan ju gå, men det tar väl ganska lång tid. Jag gör typ inte det. Ja, får väl ta bort bubblorna någon gång då. Hur blev det med den blå fläcken på väggen? Ja, den försvann. Vi tog en så här blöt, eller vi blötte ett hörn av en handduk och så här bara torkade bort det lite försiktigt. Då försvann det. Trodde det satt så här skithårt, men det gjorde det inte. Det finns, ingen tycker allt är kul i skolan. Det finns någonting som är, alltså, ingen kan tycka att skolan är rolig. Så fall är det
något ämne som man tycker är jobbigt. För att man kan inte bara, eller vad säger jag, man kan inte, alltså ni fattar, man kan inte älska skolan, alltså det går inte. Yes, I'm here! Ah, fabulous! Nej, vi bor inte i en stad, eller det räknas väl inte som en stad? Nej, det kan det inte göra. Nu blev chatten tyst. Min iPad ligger där. Nej, men okej, jag pallar inte vänta 3 minuter. Vi... de dinglar ju. Haha, vad roligt. Ha det jättebra, så hörs vi. Okej, Gunnar, hälsa Gunnar också. Så ja.